Energi- och miljöloppet är tillbaka. Den 7 maj återkommer succén från förra året. Tillsammans med OKJRF arrangerar vi ett traillopp på Rävåskullen i centrala Karlskoga. Löpning i mycket kuperad terräng i två distanser, cirka 3 och 6 kilometer, i dam respektive herrklass. De tre snabbaste löparna i varje klass får priser. Dessutom får alla deltagare medalj och en goodiebag vid målgång. Start och målgång sker vid Alfred Nobels torg. Värm upp innan loppet med Bofors gymnastikförening. Energi- och miljöloppet, 7 maj.